With Minecraft time! Blow gamers och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Minecraft Fortnite Bad 3 säsong 3 Xbox Achievement Hunter Edition avsnitt nummer... Välkomna ska ni vara tillbaka och ja, vi är faktiskt här i End upphöjt i 2. För jag tänker att idag ska vi ge det en chans till. Jag har förberett en hel del för att det här ska fungera. Och vi har några fler chanser. Om vi kollar upp där så har vi en shulker som sitter och väntar på att få åka i en sån här gruvvagn. Och samma sak med den där shulkern om den där inte funkar. För er som missat förra avsnittet så försökte jag väldigt, väldigt, väldigt länge med att få en shulker från End upphöjt till 2 till Overworld. För vi behöver en shulker sen när vi ska göra advancementen How Did We Get Here. Och en shulker är bland det svåraste att få. Jag har lokaliserat en ny shulker där och vi ska alltså få den att åka i en sån här minecart med mig. Och jag vill nu se till att den inte ser mig. Så jag gör mig själv invisibilis. Jag ska ta fram en till invisibational potion här. Så ni kan få se. Och så har jag liksom... Jag har klurat ut lite vad det var som gick snett i förra avsnittet. Och jag tror jag vet hur vi ska lösa det här nu. Vi får bara hoppas att det här funkar som det ska. Jag har dessutom... Ni kanske undrar varför jag håller i en sköld. Jajamän! Här en gång till mellan avsnitten så har jag råkat dö. Jag flög inne i Nether och flög i min tunnel där jag ska åka båt egentligen och kraschlandade och dog. Men jag dog inte då för jag hade en Totem of Undying, så nu har jag absolut ingen Totem of Undying kvar. Så nästa gång jag dör, så dör jag på riktigt. Så nu måste vi helt enkelt komma nära här utan att den skjuter. Och problemet är att den är, tror ju inte riktigt på att jag är osynlig. Okej, okej, okej. We have it in the minecart. That's a good sign. Nu behöver vi bara bygga ut lite så här. Och sen ta en minecart, mine rail, mine the cart rails. Do this. I don't want to fall down to my death here. Så vi placerar en rail. Och sen så måste vi putta på den här. Okej, är ni med nu? Det här måste gå fort. Så här. Put it. Push it. Wait. Didn't work. Okej, okej. Ny plan. Vi tar en till minecart. Wangar dit den. Det gick inte som jag hade tänkt heller. Varför vill du inte åka iväg för? Okej, vi hoppar ner i en city så här. Och så blockerar jag av så att du inte kan se mig. Tack. Och nu behöver jag liksom bara göra en putt här. I need to make a putt on you. Put you. Why don't you putt? Stopp. Okej, I can make it putt. We do that. Och sen så sätter vi dit en till minecart. Nu puttades den. It's putt. It's putt. It's putt. Okej. Nu behöver jag bara följa efter den här. Don't shoot me. Don't spagoot me, man. Jag måste bara följa efter dig. Okej. Vi har en minecart med en shulker i rullning. Ni ser den här på väg. Men jag har byggt förberett i vanliga End nu. Så när den åker igenom portalen där sen så ska ni få se vad min plan är där. Vi måste bara se till att den tar sig safe till main End först. Där åkte du in i portalen. Gött. Då ska vi se. Då ska vi också ta oss in i portalen. Jag tänker att vi gör så här. Hoppe, tossa. Hoppetossa, vi simmar in, tar av oss de här så vi fortfarande... Oh, we are not invisibilis anymore. Then we take the potion of invisibilis and make ourselves invisibilis. Didn't I make this longer? Okej, där är du. Du ville skjuta på mig, men det är okej. Okay. Don't shoot me, I'm invisibilis. You shouldn't be able to see me. Don't you know what invisibilis means? Okej, okay, nu försöker vi här igen. I push with you with this, so we get some speed. Yes. And then you go. Now I can take on my things again so I feel a little bit safe. And I fly. Okej. Okay. Så nu kan ni se här att shulkern åker i minecarten upp för backen och hamnar där uppe. That's a good. That's a really good. Och nu behöver vi då bara göra så här. Att vi gör en liten varisort så här. Okej. Okay. Can you shoot me now? Maybe you can't. But I'm still invisibilis, but you can see me because I have my things on. Okej, okay, så det jag vill ska hända nu är vad? Vänta, vad? Okej, lugn, vi ner oss innan vi gör någonting förhastat här. Jag måste alltså få bort den från minecarten. Och sen när jag får bort den från minecarten så kommer den teleportera och landa någonstans på den här pelaren som jag byggt här. Men då får den inte ha möjligheten att landa här någonstans. Så vi bygger stegar upp så här. För där kan jag klättra på, men det kan inte den.
Så den kan inte sätta sig på de här. Och då kan vi då alltså säkert sen ta bort alla grejer här. Som det vi inte vill att den ska teleportera till. Nu tar vi bort de sista delarna här. Så nu borde du inte kunna teleportera någonstans i närheten här. Okej, okay. Thank you. I take this. Yes. Och jag tar mina rails. Och allting som ligger här. Så, nu borde det inte vara någon fara för mig att bara ta sönder dens minecart där. Så jag gör så här. Hoppar hit. Ställer mig under den här. Hoppas den inte ser mig. Och försöker träffa bara minecarten. There. And now it teleported somewhere. It's behind me. Okay. It's working. Gamers, it's working. Vi kollar på situationen. All right, vi har den alltså där uppe nu. Nu kommer det lilla svåra här att vi ska sätta pistons ovanför den hela tiden. Det känns inte alls svårt, nej. Okej. Okay. Det sitter alltså en piston ovanför den här shulkern nu. Så när jag sen placerar ett redstone-block här. Så kan ni se att den skjuts ner. Och sen kan jag ta bort redstone-blocket. Easy. Så sätter vi en till piston här, upp och ner. Så sätter vi redstone-block. Wang bang. Och skjuts den ner. Och nu ska vi bara göra så här. Hela vägen ner. Sen så bör vi ha en shulker i overworld. Vi börjar närma oss. Jag gjorde ett misstag i förra avsnittet. Men nu är det misstaget inte här än. Så får vi bara se hur mycket misstag jag kommer göra i overworld nu. Kan vi få den här hela vägen till overworld? Det är vårt första mål i alla fall. Så får vi se om den klarar sig i overworld sen eller om den dör där. Okej, är ni med nu? Kolla här. Den är precis vid portalen nu. Så nu måste vi göra det här lite snabbt. Jag ska bara plocka upp alla mina grejer innan vi gör det här. Så jag plockar de här grejerna. Bing, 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 bing. Don't hit me. I take this stuff with me. Okej, jag behöver bara placera ett redstone block och sen är jag redo. Okej? Wang bang. It's down. I'm down. Where is it? It's there. I see it. Och det som ni kan se att jag har gjort även här i overworld är att jag har disablat, tror jag i alla fall, min iron farm. Så jag har blockerat där så att zombien inte ska kunna se villagersarna och vice versa. Så har jag gjort en lång, lång railroad här som jag hoppas på att kunna använda tillsammans med min shulker här borta. Så det enda jag behöver göra nu är att ge shulkern lite fräs på en minecart här utan att bli träffad av de här. I put one of these rails onto the same block as it is. It goes wang bang. Jag tar lite grejer här som jag behöver. Oh my god, jag har inte plats för grejer. Okej, den åker iväg. Det är lugnt, vi löser det här. Jag tar den där. Jag behöver den här och behöver den där. Jag behöver lite sånt. Nu tror jag har allting jag ska. Oh my god, ta på de här grejerna. Måste flyga efter den. Var är den? It's going. I see it. It's there. It's going. And it's going a little slow. Min plan för att den ska gå lite fortare är att använda en sån här. Minecart with furnace. För jag hade slut på guld så jag kan inte göra mer powered rail. Så vi sätter igång en sån där istället. Som puttar den framåt. Med små mellanrum. Okej? Okay? Så vi håller lite distans här. Och den borde få fjös så att den kan åka hela vägen. Och jag har alltså byggt den här railroaden hela vägen bort dit där jag sa att här ska vi göra how did we get here advancementen. Oh, and it's all the way in. Okej, okay, it's all the way in. Får bara hoppas att den inte teleporterar ut någonstans nu, kommer jag på. Men det kanske jag inte behöver ta bort dens minecart. Okej, vi gör så här. Okej, jag måste ta bort den för att få den. Okej, jag måste sova. Kan jag sova här eller? Oh my god, jag vill inte att det ska vara natt och det ska komma en massa saker som förstör för mig nu. Den är fortfarande kvar va? Okej, it's still there, because it's in the minecart. Okej, så nu måste vi bara lösa det här. Nu kom den där också. Jag behövde inte att du åkte in hela vägen, okej? Okay. Yes! Okej, I have blocked it in. Men nu då? Jag vill väl ha ut den ur minecarten. För eller i slutändan så vill jag att den ska liksom skjuta mig. Typ när jag står här. Can it hit me then? Nu hade du kunnat träffa mig. Okej. Så då behöver jag inte ta ut dig ur minecarten. Oh my god. Oh, jag satte den på det. Hasse, du har en name tag nu. Perfekt. Jag kommer att stänga in dig med glas här. Hoppas jag. Kan göra sådär. Och sen ska vi ta pistons.
sätta dem så här. Oh my god, vi gjorde det hörni. Jag trodde aldrig att det skulle ske. Så sådär, det var en väldigt viktig del till våran How did we get here advancement. Vi kommer inte göra advancementen än, för vi har inte allt, alla grejerna som behövs. Men vi har en av de svåraste delarna. Så, det finns lite andra saker som man behöver till How did we get here advancementen. Och jag tänkte att vi skulle försöka förbereda för dem nu också. Det finns till exempel att du måste ha en delfin. Men nu har jag ingen name tag så jag kan namnge den. Men jag tror man bara kan sätta fast den med ett lasso. För vi behöver Dolphins Grace eller vad det heter. Vi har ett lasso här och sen så behöver vi då en fence post såklart. Så vi springer och hämtar det. Och så bygger vi en liten glasbur där vi kan ha en dolphin. Och för er som undrar varför jag valde just det här stället att göra How did we get here advancementen, så handlar det helt och hållet om att det är ett ocean temple där. Så om jag skulle bara vara tillräckligt nära här så får jag det där, ja. Mining fatigue. Så då har vi den jättenära och då får vi mining fatigue. Och hur länge har man den? Man har mining fatigue i 5 minuter. Så då kan vi få den lätt och sen bara fortsätta att göra alla andra sakerna på den här lilla ön som vi har byggt här. Men det ska vi inte göra nu som sagt, utan vi ska få tag på en liten delfin. Så jag tänker att vi bygger en liten bur här bara. Och sen så, oh hello! Fancy seeing you here. Jag tror det, alltså okej. Okay. Vi behöver också en conduit. Och för att få en conduit så måste man få en Nautilus shell. Eller vad det heter. Sån här snäckskal. Och jag tror du får det av att döda drowns. Eller så får man det endast av att döda drowns som håller i ett sånt skal. Vart annars du får det har jag ingen aning. Vi har just nu har vi 4 såna conduit. Nej, Nautilus shells. Men vi behöver 8 totalt. Så det är definitivt någonting som vi måste fokusera på också. Okej. Okay. Så där. Och sen så kan vi sätta en liten fence post här. Och så ska vi se om vi kan få tag på en delfin här någonstans i närheten då. Jag tyckte jag såg en delfin här förut. Vart tog den vägen? Kom här! Dolphin! Come with me! Nice. Okay, I have the dolphin in the lasso. In the lead behind me. Jävla fort det gick. Du ska in i den här buren med mig. Och så, nej! Du ska vara där inne! In med dig! Ja! Okej. Okay. Vi har en delfin. Frågan är om den kommer stanna där för evigt om jag inte namnger den. Men just nu har vi den. Perfekt. We have a dolphin. Så planen är väl sen att alltså vi kommer ha någon form utav liten vattentub liknande sak här. Så när jag sprint simmar här bredvid så får jag Dolphin's Grace. Och det är en av effekterna som du måste ha. Det finns några till saker som är lite svårt att få tag på. Och det är vi måste få Hero of the Village tror jag. För det är en effekt som du har. Jag tror det räknas som en effekt. Och det betyder att vi måste starta en raid någonstans. Vinna över den raiden. Innan vi gör How did we get here advancementen. Men jag tänker istället för att liksom så här, oh, vi måste bygga ett ställe där det blir raids hela tiden. Så kan vi liksom bara se till att det blir raid i en by i närheten. Och sen bara flyga hit snabbt. En sån Hero of the Village effekt räcker ganska länge. Om jag inte minns fel. Det ska jag inte tänka på nu. Utan det jag ska tänka på nu är att jag ska försöka hitta lite drowned som har såna shells. Det var därför jag inte ville sova nu. Jag tänkte att de spånar ju säkert nu och kan ge mig lite shells kanske. Vart är det spånar drowns? Det känns som att de är på mig hela tiden annars. Okej, men det här ger oss faktiskt ett perfekt tillfälle att göra den advancementen som jag tänkte att vi skulle göra idag. Ta det lugnt, jag ska visa er. The moment you have all been waiting for. Task Dusk AB ska göra sin entrance med Unbreaking 3, Mending, Channeling och Loyalty 3. Where are you gamers? Look what I have in store for you! Oh, och där fick vi advancementen A Throw Away Joke. Throwing a trident at something. Throwing away your only weapon is not a good idea. Men jag har loyalty så det spelar ingen roll. You will all die from my hand. Oj, vad håller du i? Yes! Du håller i ett Nautilus shell. Nu jäklar. Give me this. 1, 2. You're dead. And you give me the Nautilus shell. Okej, okay, bra. Nu behöver vi bara hitta 3 till sådana jannar. För att vi ska kunna göra den conduiten. All right, så vi har fått i alla fall 5 stycken Nautilus shells. Jag hittar dem inte någon annanstans. Jag vet inte vart jag har gjort alla av alla mina gas tears. För jag hade ju som sagt 32 stycken. De måste vara någonstans. Men jag har ingen aning om var. Vi har alltså bara 5 stycken Nautilus shells. Men vi behöver betydligt
fler. Så varje gång vi ser nu en drown som håller i ett Nautilus shell, we will kill it. Eller om vi ser en wandering trader, we will trade with it. Så därför borde vi förbereda med att gå in i våran ender chest här. Och i våran gear så lägger vi in lite emerald som vi alltid har, så vi kan trada om vi träffar på en sån. Det finns en advancement till som vi ska göra idag. Och det har med den här blocket att göra. Så om jag placerar den. Vi kan placera den. Vi kan göra så här. Vi bygger en liten pelare upp så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Det här borde vara bra. Så sätter vi en targetblock där. Och sen det här handlar om att träffa bullseye. Wang bang. Mitt i mitten. Där ska vi träffa. Jag vet inte ens om... Jag trodde verkligen att den här advancementen skulle vara så mycket lättare. Det måste sitta nu snart. Hur många skott ska jag behöva skjuta i Minecraft för att få en bullseye? Om jag sätter den här nu i bullseye, då måste jag få advancementen. Det var tyvärr all tid som jag hade för Minecraft idag. Jag tror att jag håller på att gå insane här. För att advancement fungerar ju inte som de ska i Minecraft. Så jag tänker bara bosätta mig här på den här isplätten. Som sagt, det var tyvärr all tid som jag hade för Minecraft idag. Om ni gillar att jag fick en shulker från The End till Overworld. Och sen nu har fångat en delfin. Och sen efter det har jag faktiskt inte gjort någonting vettigt överhuvudtaget. Så gillar ni den här videon. Prenumeration if you haven't subscribed. Så får vi se vad vi gör nästa gång. Ha det bra gamers. Bye bye! For watching this video. It was fun to play Minecraft, but Minecraft is stupid sometimes. If you agree, press the like button. If you don't agree, press the like button. If you love Mutton Boom, press the like button. If you hate Mutton Boom, press the like button.